Svea Ormsdotter. Krönikor om en massmördare. Kapitel 1, del 2. Bilstereon spelade upp en ström från en populär radiostation som hade mycket dokumentärer och talkshowprogram. Orm såg ut genom fönstret när bilen sakta rullade upp för den höga bron som gick över älven nedan. Det var mörkt ute och ljuset från staden reflekterades i vattenytan. Stjärnorna syntes inte för ljusföroreningarna som lyste upp det konstanta diset över staden. Långt borta syntes en neonskylt blinka till mellan byggnaderna. Svea satt och sov med huvudet mot sidorutan till vänster om honom. I detta ljuset såg hon precis ut som Orms döda fru, när hon var lika gammal som Svea. Orm träffade sin fru när det var barn. De båda var 12 år gamla då. Hon var blond med genomskärande blå ögon. Han var också blond, fast hade gröna ögon. De hade träffats i en fest som han var tvingad av sina föräldrar att vara med på. Det brukar sägas att inte kärlek uppstår vid så låg ålder. Men från den stunden de lade sina ögon på varandra så var de oseparerbara. Svea rörde sig i sömnen. Det var snart framme vid ett ställe som de kallade sitt hem. Mycket till hem var det kanske inte. Det var ett gammalt slott som Orm hade köpt när det började gå bra ekonomiskt för honom. Vid det tillfället var Orms fru redan gravid med Svea. Renoveringsarbetet var i full gång och det mesta var färdigt när det var dags för Svea att komma till världen. Bilen stannade och chauffören gick ut för att öppna dörren åt Orm som lutade sig över till sin dotter och ruskade på henne. Vi är framme nu, Svea. Svea öppnade sina ögon, sömndrucken. Hon nickade, öppnade sin bildörr och snubblade ut ur bilen. Orm log åt detta. Det var inte ofta som Svea lät sig vara så värnlös framför andra. Hon var trots allt mycket mån om hur hon sågs av andra. Hon begick inga misstag, inte utan att skämmas och eller be om ursäkt för sitt misstag. Hon var noga med att lära sig från det misstag hon och andra gjorde. Det var något som Orm hade lärt henne. Utan misstag lär man sig inget, brukade han säga. Orm klev ut ur bilen och började gå upp för trappan mot dörren av slottet. Svea kollade på chauffören med sin fortfarande sömndruckna blick och sa: "Inte ett ord om detta till någon." Chauffören sträckte på sig och svarade: "Inte ett ord, fröken Ormsdotter."